Jag skulle gärna vilja önska er alla hjärtligt välkomna till mitt föredrag ikväll. Det är ju snart länge sedan jag har varit i Malmö och det är skönt att vara här igen. Och det är snart så länge sedan jag har försökt att prata skandinaviska, så det är kanske lite svårt. Men i alla fall här i Malmö har jag intryck av att vi förstår danska så väl, så är det kanske ganska mycket dansk. I mitt språk så förstår ni det väl ändå. Och jag skulle tala om något mycket väsentligt, som också spelar en väsentlig roll inom Martinus världsbild. Det ondas problem. Vi lever i en värld där det finns många problem. Många av oss menar kanske för många problem. Och det finns kanske människor som tycker de bara har problem. Problem i hemmet, mellan den yngre och den äldre generation kanske. Problem mellan kvinna och man. Problem på arbetsplatsen mellan arbetstagare och arbetsgivare. Och många andra samhällsproblem har vi ju till exempel både i Danmark och Sverige just nu. Men vi vet ju att problemen inte bara är skandinaviska. Att de finns över hela världen. Och att det faktiskt är många platser på jorden där förhållanden är mycket sämre än de är hos oss. Dessa problem kallar vi ofta det onda. Och tycker att detta onda ofta är något som är baserat på att det är de andras skuld. Sartre använde också i ett av sina skådespel om helvete repliken: helvete är de andra. Men det jag gärna skulle vilja tala om i mitt föredrag ikväll, baserat på Martinus kosmologi, är just kontrasten till vad Sartre sa, nämligen att helvete inte finns någon annanstans inom oss själva. Och att vi egentligen inte har någon annan fiende än speciella krafter inom oss själva. Men vi är så utåtvända, så vana vid att vara utåtvända, så vi projicerar det onda ut på de andra, på omgivningarna. Och projicerar också fienden inom oss själva ut på omgivningarna. Martinus använder i sin kosmologi inte ordet det onda. Ibland säger han kanske det så kallat onda. Men annars säger han det obehagligt goda. Och det perspektivet, ja, det måste ju föra med sig att det vi kallar lidande är något som är nödvändigt i livet. Och något som sett i ett större perspektiv är till gagn i livet. Inom filosofin använder man uttrycket teodicé. Och det betyder faktiskt att se det så kallat onda i ett perspektiv som något gott på längre sikt. Och det är det perspektivet Martinus använder också. Men just bilderna här startar jag med Bruegels bild av Babelstornet. Och den gamla myten är ju ett mycket bra symbol. I vår tid är det ju så. Det gäller också inom vetenskapen, inom psykologin, att man börjar se att gamla myter innehåller mycket som passar på mänskligheten och på den enskilda människan.
Jung var väl den första som var inne på det, med alla dessa arketyper som han talar om. Babels tornet och Babels förvirring, det är ju faktiskt vad mänskligheten upplever idag. Detta att människor talar olika språk, att människor inte förstår varandra. Och vi vet ju också att detta med Babels förvirring, att det faktiskt förde till att de sprids, dessa människor, och inte hade förmåga att samarbeta. Men det är väl det som idag också just är något av det så kallat onda. Att människor som är specialiserade inom många områden och talar specialspråk, akademikerns språk, arbetarens språk och affärsmannens språk och så vidare, ha svårt att förstå varandra. Ja, vetenskapsmännens språk är ju så svårt att man ibland när man lyssnar på en forskare i TV så fattar man inte ett dugg av vad han säger. När det gäller religionen, då ser vi ju hur kyrkan, det är ingen kritik men bara en karakteristik av situationen, den gamla religionen liksom har stivnat i dogmer. Det betyder ju inte att religionen försvinner. Tvärtom ser man ju att ungdomen av idag söker också på ett religiöst sätt och har blivit ganska mycket intresserad till exempel av yoga, av orientens filosofi. Därför att de liksom inte känner sig inspirerade av den dogmatiska kristendomen. Men så småningom när de studerade mer och studerade kristendomen, så känner de, många av dem, att det de söker inom de andra religioner faktiskt också finns, inte i dogmerna, men finns inom kristendomens kärna. De Martinus med sin kosmologi, som inte på något sätt är en religiös sekt som vill ha medlemmar, varigenom man blir frälst genom att vara medlem eller så, det är en andlig vetenskap, en världsbild som läggas fram för människor, för sökande människor, som kanske därigenom kan få en hjälp till självhjälp när det gäller deras liv i vardagen. Därför att det Martinus försöker göra med sin världsbild är att visa ditt liv och mitt liv och andra människors liv i vardagen i ett mycket, mycket stort perspektiv. Men även om det är stort, ja, oändligt, så betyder det inte att vardagen försvinner. Men det betyder att vi har förmåga att se vårt liv här och nu, och också det vi kallar döden och mycket annat, i ett annat verklighetsperspektiv än vi har gjort, har förmåga att göra tidigare. Hjalmar Söderberg skrev någon gång om livet att livet, det är som att läsa ett kapitel i mitten av en mycket intressant bok, men utan att man känner något till början av boken eller har möjlighet att känna slutet av boken. Ja, men den kosmiska världsbilden, som inte bara Martinus men den andliga vetenskapen som utvecklas nu ger människor, är en hjälp till att fatta att det kapitel i boken, i livets bok, som är ditt liv och mitt liv här och nu, har många kapitel innan det kapitel, och det finns en del kapitel innan vi kommer till slutet på den boken.
som inte är något slut på livet, men bara slutet på det bandet av boken, men på samma gång början på något nytt. När det gäller vårt liv och när det gäller problemen, ja, vi lärde i skolan hur en stor konung, som var en stor härskare och mäktig herre som hade underlagt sig många riken, han någon gång när han sad vid festbordet fick se en hand skriva på väggen mene mene tekel ufarsin, som betydde att han var vägt och funnit för lätt. Ja, här ser vi också muggen som berättar något om människan av idag. Bilden där kallas skuggan från Hiroshima. Vi ser stigan där och skuggan av stigan. Men vi ser skuggan av en människa också. Ja, men det står ju ingen människa där. Och det är inte han som har fotograferat bilden. Ja, men vad är det för en människa? Det är en människa som stod bredvid stigen där i ett ögonblick där atombomben föll i Hiroshima. Och baserat på det som hände där kom skuggan av stigen och skuggan av mannen på muren. Och stigen är fortfarande där, men mannen är inte där. Men just det vid Hiroshima och mycket, mycket annat liknande. Föroreningen. Detta att man i många samhällen vill använda atomkraft också. Inte bara till vapen, men i industrins tjänst. Förorening av luften, av vattnet och därigenom av växter och djur och människors kroppar. Alla våra sjukdomar, fruktan för ett nytt världskrig som kunde se ut och bryta ut i Afrika när som helst eller på andra platser. Ja, och mycket, mycket annat. Allt detta onda. Varför finns det? Är det någon möjlighet att övervinna det? Martinus svar är ja. Det är en möjlighet att övervinna det. Inte på en gång, men på längre sikt. Och varför finns det? Ja, det är faktiskt en fråga om utvecklingen från djur till människa. Nu visade jag Babelstornet, en bild på en gammal myt. Och här har vi en annan variation av mytologi. Adam och Eva, som av ängeln drivs ut av paradisets trädgård, av Edens trädgård. Och vi vet ju hur det så gick med människosläkten, Adam och Evas släkt. Det är det man kallar syndafallet. Det är väl ingen, ja det är, men det är väl inte många människor idag som tror blint på Bibelns berättelser. Men man förstår att det är berättelser som också inom andra gamla heliga böcker som är symboler och mytologi. Men som inom deras symbolik innehåller djup sanning, och det gör det där också. Vem är Adam och Eva? Det är människan. Men syndafallet, detta att vi fick, vi bedrevet ut av Edens trädgård,
är inte något som ska förstås bokstävligt. Adam som togs av leret, det är faktiskt utvecklingen helt från mineralriket. Steget där med den röda färgen symboliserar ett nästa steg i utvecklingen, växtriket. Och i övergången från växtriket till det nästa steg, det orange färgade, som symboliserar djurriket, är det faktiskt att Evas skapelse för sig gick. Spaltningen i speciella maskulina och feminina väsen, som ju är det normala i det egentliga djurriket och också hos den jordiska människan, som ju tillhör djurriket, som tillhör däggdjuren. Principerna som finns inom däggdjuren finns också inom oss, även om vi inte tycker om att bli kallat djur. Men på samma gång måste vi ju erkänna att djungellagen, den starkastes rätt, makt för rätt principen, är ju den dominerande här på jorden ännu också bland människor. Ja, ändå så att den har intellektualiserats. Att vi lever inuti en intellektualiserad djungel, där det inte bara är skarpa tänder och klor och starka muskler, men där det är mer och mer långt räckande vapen, fram till atomvapen och raketer och så vidare. Människan tycker ju om sig själv att hon är ett mycket, mycket intelligent väsen. Och det är hon ju också i förhållande till de egentliga djuren, som i allmänhet inte har mycket intelligens, även om de högsta djuren, högst utvecklade djuren, har en del intelligens. Men annars lever djuren mer på instinkten och på det sätt närmare naturen. Men människan är stolt av sin intelligens. Och säger man om en människa att han eller hon har en hög intelligenskvotient, då menar man att det är en mycket, mycket utvecklad människa. Och det visar sig ju också att sådana människor ofta får ganska stora uppgifter och jobb på det ena och på det andra sätt. Men kan man, när det gäller om att karakterisera det mänskliga i förhållande till det animaliska, säga att det bara är intelligensen som är så väsentlig? Nej, det finns ju något annat också. Något som är baserat på känslorna. Något som är baserat på vad vi kallar humanitet. Medkänsla, samvetskänsla, kärlekskänsla. I allmänhet är det ju inte så att man mäter människors kärlekskoefficient. Det är bara intelligensen. Men när det gäller det mänskliga, som Martinus talar om det, och som är det nästa steget, som vi, som faktiskt är övergångsväsen, om vi ser riken här, mineralrike och växtrike och djurrike, ja, då är det så att vi är på väg ut ur djurriket och på väg emot ett högre steg i utvecklingen, som Martinus kallar det riktiga människoriket. Vi är svingsväsen, halv djur och halv människa. Men detta svingsväsen betecknar Martinus också med annat uttryck. Han säger att detta väsen har djävulsmedvetande. Djävulsmedvetande. Ja, det betyder just
att hon har en ganska hög intelligens som hon kan använda om hon inte har tillräcklig medkänsla och samkänsla och samvetskänsla. Just så att verkan kommer att bli den intellektualiserade djunglen. Och det är det som dominerar på jorden just nu. Det är detta djävulsmedvetande. Och där är det ju många som säger, ja, men hur ska det kunna bli annorlunda? Det har alltid varit krig och det kommer också alltid i framtiden att vara krig bland människor. Och många är mycket pessimistiska när det gäller föroreningen och överhuvudtaget förhållande på jordklotet, atomvapen och andra vapen, och menar att resultatet av allt detta skulle bli jordens och mänsklighetens undergång. Så att detta så kallat onda skulle dominera och bli det segrande och på samma gång det förintande. Men så är det inte inom Martinus världsbild. Martinus säger att det vi upplever nu är en övergång. Och en nödvändig övergång. Att det är inte en straff, men det är en undervisning som gör människan som håller på så småningom med och med att bli människa. En undervisning som hon får. För att genom lidandet, hennes känsla, medkänsla och samkänsla så småningom utvecklas mer och mer. Så det kommer att bli mer och mer hon inte nens att göra. Och här talar Martinus om något som inte är nytt. Han förklarar det bara på ett sätt som i alla fall många människor nu och i framtiden kanske bättre förstår än när det gäller förklaringen i de gamla religionerna. Nämligen lagen om reinkarnation och karmalagen. Och det betyder ju kapitlerna som var innan vårt nuvarande livskapitel i boken. Men också kapitlerna som kommer. Ja, som vi faktiskt, du och jag, håller på att skapa nu. För sitt, i principen med karman, så med detta som vi har lärt inom kristendomen också, att som en människa så får hon också skörda. Men som man inom andra religioner kallar karma lagen, och karma betyder verksamhet. Och det betyder att energin som utgår ifrån det levande väsendet återvänder till det levande väsendet. Och det är det som så småningom, baserat på denna reinkarnationsprincip och karmalagen, där karma inte är straff men undervisning, förvandlar hennes medvetandets, hennes tankar, alltså hennes känslors vibrationer. När det är så att det är några människor vars samvete är orsak till att det är mycket mer de inte nens att göra än vissa andra människor som nens att göra det. Då ligger kosmiskt orsaken i detta. Att dessa människor som inte nens att göra så här eller så där, inom deras medvetande, inte dagsmedveten, men i över- och undermedvetandet, har erfarenheter för verkan av och göra så här och så där. Därför de har varit igenom det tidigare. Martinus säger att ingen kan uppleva något som vederbörande inte tidigare har upplevt kontrasten till. Kontrastprincipen
är något mycket, mycket väsentligt i världen när det gäller all upplevelse. Och när det gäller att skulle uppleva det behagligt goda, ja, så är kontrasten alltså det så kallade onda eller det obehagligt goda. Som inte existerar som ont i det egentliga djurriket. Och därför kan man säga att det är djurens paradis. Men du och jag och andra jordiska människor befinner oss i det området här som är utdrivelsen av djurens paradis. Det är dels verkningarna av vad vi har skapat och dödat och skapat lidande för andra genom många inkarnationer. I ett djurrike, även om det kanske inte var sådana djur som finns på klotet nu och kanske inte heller var på det här klotet vi tillhörde djurriket. Vi har kommit här som primitiva människor och utvecklat oss vidare här. Ja, men det perspektivet Martinus ger där också är ju inte bara jorden, men det är universum. Det är solsystem och vind och gator och supergalaxer och så vidare. Där det överallt finns liv. Och finns liv in ut i liv. Där allt faktiskt är levande. Därför att det är universum som ett levande väsen. Varut i vi lever och rör oss och är till. Den levande gudomen som inte speciellt är här eller där, där ute, där uppe eller där nere, men som är själva universum. I honom lever och röres och är, och vi har vi också lärt. Ja, och när du är levande och när jag är levande, då är vi det. Bara därför att vi är en del av den levande gudomen. Om du tänker dig gudomens jag som den vita färgen på symbolen där, då är det ju en skiva som ligger bakom det hela. Gudomens jag. Tänker du dig håller i den violetta sfären, då ser du den vita färgen där igenom. Och dessa vita små cirklar symboliserar här växternas jag och djurens jag. Och inom det området här, symbolet på jaget hos de jordiska människor. Som inom en sådan storskapelsecyklus eller spiral, som Martinus kallade utvecklingsspiral, befinner sig just i övergångszonen mellan det egentliga djurriket och vad Martinus kallar det riktiga människoriket. Alltså i den skapelsen, på väg att bli människan i Guds avbild. Ja, men Gud är ju i dig och Gud är i mig. Ja, det är riktigt. När du överhuvudtaget, såväl som jag, har förmåga att tänka och säga jag är, då är det därför att det gudomliga jag är finns inom oss. Som stillheten. Som det eviga nuet jag är. Det är inte detsamma som när till exempel jag bara förbinder mitt jag med mågens, eller du med det du heter och så som du ser ut just nu. För det som du heter och så som du ser ut i fysisk materie just nu, likadant som jag gör det, det är bara en liten del av oss. Men en del som har börjat att ha förmågan att tänka självständigt lite grann och tänka jag, men förbinda den jag-känslan med just det jag är nu,
så som jag ser ut och som jag heter och som andra känner mig. Och något som jag kanske är lite rädd för att förlora. Till exempel genom döden. Där man ju ser att den kroppen som var levande på en gång blir ett lik. Men vad betyder det? Det betyder att jaget och hela dess kraft, strål, fält har lämnat kroppen. Som därför blir ett lik. Men jaget kan inte dö. Därför att det är det eviga nuet. Jag är. Det är själva evigheten. Det fasta punktet. Var igenom var och en av oss, även om vi i allmänhet eller människor i allmänhet inte vet om det, är ett med gudomen, ett med universum, ett med fadern som Kristus lärde. Och faktiskt ett med alla andra levande väsen. När Jesus kunde säga: till mig är givet all makt i himmelen och på jorden. Ja, då har man ju missuppfattat det inom den dogmatiska kyrkan på det sättet att man säger att han är Guds inborn son. Han representerar Kristus medvetandet och inte något annan. Men det finns ju miljoner av kloter i universum där en världsorderlösning med Buddha och Kristus väsen och så vidare är lika nödvändig som på jordklotet. Men ett sådant Buddha väsen eller ett sådant Kristus väsen är ju väsen som upplever att de med deras jag och de högsta vibrationerna av deras medvetande är ett med gudomen och ett med hela universum. Och ett med alla andra levande väsen. Och därför också med alla andra Kristusväsen eller Buddhaväsen eller Bodhisattvaväsen eller änglar, ängleväsen och vad det nu kallas. Och just baserat på detta så har de en annan makt än den vanliga jordiska människan har. Men den vanliga jordiska människan har ju en större makt än djuren, som har en större makt än växterna. Växterna är bundna till roten, till jorden. Djuren utvecklar sig till att befäga sig på jorden eller i vattnet eller i luften. Men människan har utvecklat intelligensen och känslan, förmåga i någon mån att ha överblick över orsak och verkan. Ja, människan är på väg emot det som stjärnan där symboliserar. Kosmiskt medvetande. Men innan människan kommer fram till kosmiskt medvetande måste hon övervinna något inom sig själv. Nämligen djävulsmedvetandet. Och då kanske många människor vill säga: jag har väl inte djävuls medvetande inom mig. Jag är ju en vanlig människa och önskar inte något ont över andra människor och vill inte gå i krig och vill inte göra något som skulle vara till lidande för andra. Men ändå, är det någon av oss som kan säga sig fri från detta? Att vårt samvete ibland säger: så skulle du inte ha sagt. Så skulle du inte ha gjort. Eller i den situationen kanske skulle du ha sagt något där du inte gjorde det. Liknande. Och vi kan ju bli irriterade ibland. Det säger Martinus: så länge det finns något som en människa kan irriteras över, så kommer hon att möta det till dess hon inte irriteras över det mer.
inte, men irriteras. När han nu är så, när man ser att dessa människor, och det ser ut som om att det är oskyldigt att de kommer ut för att andra är onda emot dem och liknande, då reagerar man väl så, om man blir vred och irriterad och så vidare. Ja, man gör ofta det. Men kosmiskt sett är det ingen som kan göra orätt. Och ingen som kan lida orätt. Så det kan missuppfattas på det sättet. Att man då säger om en eller annan som har svårigheter, man bara drar på axlarna och säger, ja, det är ju hans karma. Och så gör man ingenting åt det. Men det är inte riktigt heller. Ja, men vad kan man göra? Ja, för det första, och det är något mycket väsentligt, då kan man i den form för meditation eller bön eller vad man vill kalla det, koncentrera sig på gudomen och bedja om hjälp till att göra det rätta i den situationen. Det finns en gammal bön som låter så här: Gud, hjälp mig till att övervinna det som kan och bör övervinnas. Och hjälp mig till att bära och komma igenom det som inte kan ändras. Och hjälp mig till att skilja det ena från det andra. Det perspektivet kosmologin ger oss är detta: att när en människa gör något mot en annan, då är den människa som gör det, antingen det är behagligt eller obehagligt, ett kosmiskt gudomligt redskap som löser ut en speciell karma för den människan. Så när vi säger att det är hans skuld och hennes skuld och den skuld och deras skuld och de andras skuld, så är det faktiskt kosmiskt sett inte riktigt. Kosmiskt sett kan ingen av oss komma ut från något annat än vad vi själva är den innerste orsaken till. Och det vill ju säga ett liv genom många inkarnationer. Orsaken kan vara skapad tillbaka i tidigare liv. Och det är inget straff. Det är en undervisning. Och den som kan nämns och vara obehaglig mot en annan är i det fallet gudomens redskap för att den karma återvänder till vederbörande. Vi har ju också lärt i den dogmatiska kristendomen, när det gäller det onda, ja, så kommer det från djävulen. Och man har ändå lärt att djävulen är ett speciellt väsen också där ute eller där nere någonstans. Och det kommer ifrån honom. Men när Martinus använder uttrycket djävulsmedvetande, är det just för att understryka att det är något inom oss själva. Kristus sa: himmelriket finns inom eder. Det är riktigt. Det är början till det riktiga människoriket som finns mer eller mindre inom varenda människa, i hans eller hennes tankar och känslor och handlingar. Men helvetet finns, eller djävulsmedvetandet finns inom oss också. När Paulus sa: det goda jag vill, det gör jag icke. Och det onda jag icke vill, det gör jag. Och Paulus talade ju inte bara för sig själv där. Det gäller ju i större eller mindre mån oss alla. Ja, men varför är det så? Varför gör vi ibland något som vårt samvete talar om att det skulle man inte ha gjort?
eller kanske i vissa fall samvetet kommer i det ögonblick och förhindrar vi gör det. Men det finns också människor som inte har ett sådant samvete, där det inte verkar. Ja, men vad är den kraft? Den kraften är baserad på erfarenheter och talanger i vårt övermedvetande, som faktiskt är utvecklat genom långa tider. Vi ser här ett symbol av Martinus, han kallar mörkret. Och det är symbolet på vår tid. Med sin krig och naturkatastrofer. Och det obehagliga, vi ser där med dödskallen och skelettet. Ja, det är ju symbolet på döden som människor känner till det. Därför att människor tror mer på döden än på livet. Och att människor skickar ut mer dödsenergi än livsenergi. Och att skicka ut dödsenergi är inte bara att döda med vapen i krig. Nej, ibland kan detta vara sladdra. Ibland kan vissa giftiga ord man säger om en annan till en tredje, eller något sårande man direkt säger till en annan människa, också det är dödsenergi. Man dödar något av den andra människans livsglädje. Men när det gäller till exempel vårt förhållande till jorden med föroreningen, det är också mycket dödsenergi man använder där. Djävulsmedvetande, det är ju inte bara det som gäller med krig och vapen och med våld och aggressivitet. Nej, när man i många variationer har satt igång all den teknik som skapar förorening, så är det ju i konkurrensen för att tjäna mycket pengar och mycket flera pengar och flera pengar än de andra och så vidare. Det är egoismen. Och så länge den dominerar, så får mänskligheten ju också uppleva verkningarna av det. Och det är det vi ser här, från inkarnation till inkarnation. Så länge man såg principen där, så får man också skörda den. Men det finns ju idag ganska många människor. Och jag tycker det är skönt, det upplever jag mycket på mina resor runt omkring i världen, att det finns mer och mer också bland ungdomarna, som börjar att kritisera samhället som det är nu. Ja, det finns vissa som menar att då måste man förvandla det med våld och revolution. Men det är ju samma energier. Så då kommer man bara sätta något upp som tidigare var ner och något ner som tidigare var upp. Nej, det är vid evolution det måste för sig gå. Men i allt det där spelar du och jag, som är små människor i en stor mänsklighet, spelar vi där någon roll? Ja, det gör vi. Var och en av oss. Och var och en av oss lika mycket. Därför att vi är gudar, som Kristus också sa. Det vill säga att vi har det gudomliga inom oss. Och så småningom som vi blir med om exempel på och blir korsfästat. Det betyder ju inte att han på det sättet tog människornas syndar på sig och de bara vill tro på det, då blir de frälsta. Han sa, tag ditt kors och följ mig. Ja. Och du och jag, vi bär vårt kors. För vi är inkarnerade i en fysisk kropp som i sig själv är korsets tecken. Och då är vi korsfästade. Men
Kan vi bära vårt kors och följa honom? Som inte just betyder att vara ledamod i en speciell kyrka och vara döpt och så vidare. Men ett särskilt sätt att tänka och känna och handla i livet, i vardagen. Jesus understrykade att man inte skulle sätta sig upp emot det onda. Ja, men man måste väl försvara. När han i Getsemane fick se de kom emot honom, han visste vad som hände, att de skulle arrestera honom, och han visste också vad det skulle föra till hans död på korset. Då vet vi att Peter, han drog sitt svärd och försvarade Jesus. Och Jesus sa: stick ditt svärd i baljen. För var den som dödar med svärd ska själv omkomma med svärd. Ja, men gäller det också när man gör det för att försvara en annan? Ja, det gäller när man använder våld. Här har vi en mycket svår princip. Därför att de flesta vill säga: ja, men i en situation där någon blir överfallen, som inte kan försvara sig, då måste jag väl använda våld i det fallet för att hjälpa dessa människor. Jag skulle vara feg om jag inte gjorde det. Ingen av oss kan på förhand säga vad vi skulle vilja göra i en sådan situation. Kanske man spontant skulle vilja göra det i ett sådant tillfälle, som vi säger. Men i ett sådant tillfälle, i ett sådant fall, är inte tillfälligt. Och det är inte slump heller vem som är i närheten när det händer. Och bak detta fall är ett ödesmönster som ligger bakom både den som kanske överfalls och den som är våldsman. Och kanske den tredje eller de flera som kommer till att förhindra det. Förhindrar de det med våld, då ligger det i det väsens öde, i det gemensamma mönster. Men är man en människa som mer och mer börjar bli emot våld, så betyder det att vibrationen i ens aura för tankarna och känslorna, inte bara i hjärnan, den är en transformatorstation, men de vibrerar i ett kraftfält som finns kring kroppen. Vad du möter, vad jag möter, är något vi drar till oss, baserat på vibrationerna i vårt övermedvetande som vibrerar in från talangkärnorna där, som vibrerar in i vår aura. Så det är inte slump hur vår dragningskraft verkar. Så småningom som vi börjar tänka annorlunda om världen, och vi börjar att älska vår nästa som oss själva, också de som hatar och förföljer oss. Ja, det var ju det både Buddha och Jesus lärde vara på sitt vis, på sitt sätt. Det är frälsan från det onda. För det är att övervinna det onda inom sig själva. Och det är vägen. Och det finns inte någon annan väg. Men det är på samma gång också det som kommer att förvandla människans, och så småningom hela mänsklighetens öde. Jag talade om att det var baserat på talanger, och att det var baserat på kapitler i det förflutna i vår livsroman, din och min livsroman, men också kommande kapitler,
vår framtid både i detta och i kommande inkarnationer. Här ser vi Martinus symbol över det levande väsendet. Vi ser det är delt i tre fälter. Och de tre fälter symboliserar just den treeniga principen som det levande universum är. Som också ligger bakom det gamla symboliska uttrycket Fadern och Sonen och den heliga anden. Men det är inte tre personer. Det är ett treenigt princip som universum är. Och som du och jag, som är levande delar av universum, av gudomen, också är. Jag är i Fadern och Fadern är i mig. Det gäller för var och en av oss. Genom vårt jag, det eviga nuet, det vi inom oss här har som en centrumskänsla, är vi ett med evigheten, med gudomen, med hela universum. Det är stillheten, det fasta punktet som jag är. Men det är inte tillräckligt för att uppleva livet. Du och jag upplever livet. Vi upplevde en barndom, en ungdom. Några har kommit fram till den mogna åldern, andra till ålderdomen. Men det är jag, kan var och en av oss säga, som har varit igenom dessa olika livsåldrar. Och där upplevt många rörelser i det vi kallar tiden och det vi kallar rummet. Och i det vi kallar materien, både kring oss och i vår egen kropp. Hela tiden förvandling och rörelse. Och i vårt eget medvetande, därför att vi har haft upplevelser och vi har gjort erfarenheter. Och kanske därigenom fått större överblick över orsak och verkan inom vissa områden. Stillheten och rörelsen. Och rörelsen, ja, det är alla energierna. Och stillheten är här, det är jaget. Men det området där är det som är förbindelsen. Förbindelsen mellan stillheten och rörelsen. Där jaget munnar ut i urbegäret, som förbinder sig med det Martinus kallar ödeselementet i övermedvetandet. Och det betyder det levande väsens eviga förmåga att arbeta med universums alla sju grundenergier. Den violetta modersenergin, den röda instinkt, den orange tyngd eller explosionsenergi, den gula känsla, den gröna intelligens, den blåa intuition och den indigo minne. Solspektrets färger symboliserar alltså här dessa grundenergier. Som Martinus säger, står till det levande väsens förfogande. Men om det levande väsen framträder i en mineralrike eller i ett växtrike eller i ett djurrike, eller som du och jag som övergångsväsen mellan djurrike och en högre mänsklig värld, eller som ängleväsen med kosmisk medvetande i många variationer, ja, det är avhängigt av hur man blandar dessa energier som talanger och förmågor inom sitt dagsmedvetande. Och där är det alltså så just nu att vi blandar dessa energier på ett sådant sätt att vi har ett visst dominerande djävulsmedvetande inom oss. Men annars var vi inte samlade i det rummet här just nu. Men också något annat. Önskan om det mänskliga, det humana, nästkärleken, kärleken till nästan och till det gudomliga, och önskan om att
större förmågor att uppleva livet i naturen och universum och alla andra levande väsen ska bli mycket, mycket starkare, och att vår förmåga att tänka och handla och skapa ska bli mycket, mycket starkare. Allt det är både du och jag och andra jordmänniskor på väg emot. Men det kommer inte att hända genom mirakler. Även om det kommer att hända mycket som många människor skulle vilja kalla mirakler. Men så kallade mirakler betyder inte att något är emot livslagarna. Det betyder bara att det är vissa saker och ting som ligger högre än den vanliga jordmänskliga intelligensnivå. Också den vanliga jordmänskliga fysiska vetenskapsintelligensnivå. Men vi ser hur parapsykologin börjar utvecklas. Och vi ser hur den så småningom börjar påverka andra utvecklingsgrenar. Vi upplever, även om många kanske tycker att det inte alla gånger på ett behagligt sätt, stora förvandlingar inom konstens värld och vetenskapens värld, teknikens värld och religionens värld och mycket, mycket annat. Ja, för en ny värld håller på att födas inom mänsklighetens samlade medvetande, som, säger Martinus, är detsamma som jordklotets medvetande. Något mycket väsentligt inom Martinus kosmologi är detta, att han talar om kloderna, solsystemen, vintergatorna, galaxerna, supergalaxerna, cellerna, molekylerna, atomerna, elektronerna och så vidare, som levande väsen, inuti levande väsen, som bildar universum och materia för varandra, och som också har, vissa av dem, ett gemensamt öde baserat på dragningskraften. Det är inte slump att du och jag lever nu på jorden, som vi säger, vilket sett i det kosmiska perspektivet egentligen betyder att vi är högt utvecklade fysiska mikroväsen inom jordklotets fysiska kropp. Ja, faktiskt en del av de högst utvecklade fysiska väsen som tillsammans bildar jordklotets hjärna. Det gör den jordiska mänskligheten enligt Martinus. Och han talar på samma gång om att jordklotet i sin utveckling nästan är färdig och snart ska få uppleva kosmiskt medvetande, vilket är baserat på att fler och fler av jordklotets hjärnceller, vilket betyder de jordiska människor, får kosmiskt medvetande. Men den korta tiden som det är för jordklotet att få kosmiskt medvetande, eller som upplevs som kort tid av ett sådant makroväsen, det är ungefär 3000 år för det vi uppfattar som tid. Men inom den perioden, talar Martinus om, inom den perioden, han har gett en ganska stor magen, säger han, där kommer det riktiga människoriket att skapas på jorden. Inte genom mirakler, men genom den förvandlingen som så småningom för sig går inom den enskilda människan. Genom att hon övervinner det så kallat onda inom sig själv. Och lära arbeta med högre och högre energier inom sitt medvetande. Jag vet, och det blir nu slutet av mitt föredrag, att det är en del människor som säger, ja men varför ger Martinus inte någon anvisning på en speciell form av meditation, på en speciell form av yoga och av träning? Svaret måste bli, det gör Martinus också, men han gör det mellan raderna. Människan får upptäcka det själv.
Men av hela hans världsbild framgår det hur mycket det betyder vad du tänker, hur du handlar, och det är du är var och en av oss i livet, i vardagen, i kontakt med den eviga gudomen. Men det betyder ju på samma gång att komma fram till den inre jämvikten och balansen i vårt medvetande, så vi inte blir fulla av hat, av vrede, av surhet, av bitterhet. Att vi inte blir irriterade därför att han är så och hon är så, och han skulle handla helt annorlunda, och ja, det går helt ända till hur människor klär sig. Tänk som hon klär sig, som hon hade på, och ja, ganska mycket kritik av andra. Ja, när Kristus på korset sa: Fader, förlåt dem, de vet icke vad de gör, och visar därigenom hur det inom hans medvetande överhuvudtaget inte var något hat, ingen vrede, ingen bitterhet över hans öde, men tvärtom, han tänkte i kärlek på de människor som han visste inte kunde handla annorlunda än de gjorde, att de var redskaper för den händelsen som var korsfästelsen. Och där kan man ju så säga, ja, men varför skulle ett sådant väsen lida på ett sådant sätt? Var det hans karma? När det gäller världsordelösningen i sina olika faser, och den har många olika faser, då gäller det att de väsen som är världsordelösare, det är väsen med kosmisk medvetande, som faktiskt har övervunnit dålig karma. Men ibland kan de påta sig av kärlek till nästan en sådan roll som Buddha gjorde på sitt sätt, och även en sådan roll som Jesus gjorde på sitt sätt. För att vara en modell och visa vad det vill säga att vara människan i Guds avbild. För sådant väsen är det att lita döden på ett kors, något som ett väsen går in på om det kan hjälpa andra. Ja, men på vilket sätt har det kunnat hjälpa andra? Jo, om inte korsfästelsen hade funnits, så hade kristendomen bara varit en speciell religiös sekt inom Israel. Men genom det som hände där sprids den över hela jorden, eller stora delar av jorden i alla fall. Och även om den har varit igenom faser med hårt hud, kan man säga, där man också försökte att sprida kristendomen med svärdet och faktiskt inte fattade mycket av det, så är det ändå så att den finns och har kommit längre och längre ut, och fler människor börjar fatta vad det egentligen var som var Kristi uppgift. Och det Martinus med sin kosmologi gärna vill hjälpa människor till, närmast som en slags fortsättning av kristendomen, det är att visa att det är ett sätt att tänka och handla och känna som Jesus var modellen på. Han var inte feg. I den situationen i templet där männen kom fram med en kvinna som hade grepits i hår, som man sa, alltså tillsammans med en annan man som hon inte var gift med, ja, då var lagen så att en sådan kvinna skulle man kunna stena till döden. De kom med henne, och Jesus satt i utkanten av templet och skrev i sandet och mediterade. De kom med henne, och de var fulla av helig vrede, fanatism, dessa män.
Försvarade Jesus henne? Nej. Det gjorde han egentligen inte. Han satte saker och ting på plats. Han såg på dem och sa, den som är ren, han kastar den första sten. Och han sa det med en sådan makt att ju alla kände inom sig att de kanske i en given situation gärna skulle ha varit den som var tillsammans med den kvinnan. De kastade bort stenarna och gick. Och kvinnan stod kvar. Och Jesus sa, jag dömer dig inte heller. På samma gång visade det ju också. Dels han kunde vara bestämd som han också var mot fariserna. Inte därför han hatade fariserna. Men det var ju detta att de såg ned på andra som de inte var mindre än de själv och så vidare. Det var det som han sa något emot. Och annars så visste de också att den som är ren faktiskt inte skulle vilja kasta någon sten. För då var han inte ren mer. Men så där ser vi ju hur han genom att säga saker och ting, utan egentligen något försvar, då kunde han sätta på plats detta. Han visste ju också när de kom var det också för att angripa honom. Och de fick alltså möjlighet att angripa honom och korsfästa honom. Men han visste också att det budskapet som han kom med var en del av världsåderlösningen och har förbindelse med jordens och mänsklighetens utveckling. Och med den enskilda människans utveckling, som betyder utvecklingen av hennes känsla och hennes intelligens avbalanserad. Som därigenom kan binda den tyngd eller explosionsenergi som både är en fysisk kraft inom oss. Den är dominerande i djurriket. Därför symboliserar Martinus djurriket med den orange färgen. Men det dominerar inte bara genom tyngden i den fysiska kroppen, men också genom den explosionen som kroppen i sig själv är en explosionsmotor. Bara för att röra en finger, det baserat på många explosioner. Men vrede och hat och irritation och aggression, ja, det är ju också den energi. Vad kan binda den? Det kan kontrasten till den energi, och det är känsloenergin. Där tyngdenergin går inifrån och utåt är känsloenergin den energi som är den bindande och går utifrån och inåt. Och skapa en speciell balans mellan dessa två energier, känslan och tyngden, är något mycket viktigt och väsentligt. Det har vi gjort till 100%. Så vi har en normal temperatur på 37 grader. Där har vi balansen mellan kyla och värme. Den bindande och den utåtgivande kraft. Fysisk. Baserat på vår utveckling av talanger genom många, många inkarnationer i ett djurrike. Och som primitiva och högre utvecklade jordmänniskor. Men nu ska vi skapa den balansen också på det andliga planet. Med den andliga formen av tyngd energi. Och den andliga formen av universums kyla eller bindande energi som är våra känslor. Och där kommer intelligensen och intuitionen också att spela en roll. Och det kan jag visa i förbindelse med det hjälpsymbol vi ser här, som är från Per Brus Jensens kurs. Om vi nu tänker er den skraverade figuren här som orange. Det är tyngd energi. Och den vita figuren här som gul. Den är känsloenergi. Så ser vi alltså här inom dessa olika områden
där det område där tyngdenergin dominerar ganska mycket. Här är det alltså bara det psykiska aspekten. Där ser vi hur den dominerar helt på känsloenergins bekostnad. Men den utvecklas så småningom, mer och mer, till dess att den utvecklas på tyngdens bekostnad. Och här ser vi en dominerande känsloenergi. Hur verkar det i människors medvetande? Ja, inom det området, A-området, där verkar det på det sättet att här har vi mot och våld och makt för rättprincipen, den primitiva människan. Djurmänniskan som börjar kunna tänka, som börjar ha samhälle, men där det absolut är djungelprincipen som dominerar och där det inte finns mycket medkänsla eller samkänsla. Genom en rad inkarnationer där karman verkar, så just detta man har gjort baserat på tyngd energin mot andra, det återvänder. Då kommer så småningom känsloenergin att utvecklas mer och mer. I början är det väl så att känslan också förbindes med egoism. Men så småningom utvecklas känslan mer och mer till samvetskänslor. Till att det blir mer som människan inte ens att göra. Även här är det baserat på ganska mycket tyngd energi, och det vill säga att här finns makt för rättprincipen också. Och inom det området, där ser vi just att den mer utvecklade känslan, den skapar möjligheten för att en högre energi, nämligen intelligensen, kan tränga mer och mer in och arbeta tillsammans med känslan och tyngd energin. Och det vill säga att det blir mer och mer djävuls energi, för här kan intelligensen tränga in mycket, mycket mer än den kan här. Det är mer baserat på instinkterna här nerifrån. Då skulle man väl mena att här finns det lika mycket känsla och tyngd, så här skulle det väl så vara jämvikt och balans. Nej, det är det faktiskt inte. Det området här, så mycket mer känsla måste vara i medvetandet för verkligen att kunna behärska tyngd energin och förvandla tyngd energin, som absolut inte i sig själv är negativ, till en positiv, konstruktiv, skapande kraft inom den fysiska världen. På samma gång som alltså intelligensen, och inte bara intelligensen men också intuitionen, har möjlighet att tränga in i dagsmedvetandet där det finns en sådan balans emellan känsla och tyngd. Och intelligensen kan avbalansera det mer och mer. Och när den avbalanseras med känslan, så har intuitionen möjlighet att tränga in i dagsmedvetandet. Och vad betyder det? Det betyder att människan mer och mer blir medveten om att hon är ett med gudomen, och att andra levande väsen också är det. Och att allt vad vi ser inte är slump, men att det finns ett kosmiskt mönster bakom. Och att det som för sig går i vår värld nu är en inre spänning i jordklotets medvetande, där jordklotet helt önskar att övervinna allt som heter våld, terror och aggressivitet. Och också intelligensen använt på ett kort sikt, som man ju gör det och skapar förorening och så vidare. Och det är det många som menar, ja men det kan ju helt förstöra jorden och mänskligheten. Ja, om det bara fanns människorna bakom, då såg det farligt ut. Men som det har gjort genom hela jordens och mänsklighetens utveckling, så finns det starkare kosmiska krafter bakom. Jordklotets egen vilja. Jordklotet är nu genom sin bön och koncentration på gudomen inställt på att övervinna de negativa krafterna inom sitt medvetande.
Och det är ju så att gudomen har inom sin organism som är universum överallt organer och redskap som passar till de enskilda väsen. Och det vill ju säga att när det gäller klokt väsen, då finns det andra klokt väsen som kan vara gudomliga redskap för gudomen i det fallet. Men det måste vara klokt väsen med kosmiskt medvetande. Men sådana klokt finns det många av i Vintergatan. Och där talar Martinus om att från ett speciellt center i Vintergatan, från olika klokt där, kommer de kosmiska impulser till jorden. Och det betyder detsamma som om en människa skulle uppleva att en annan människa skulle inspirera henne eller inspirera honom mycket. För mycket att det börjar skapa förvandling och utveckling inom hennes medvetande. När vi möter en sådan andlig befruktning, kan vi kalla det, från andra. Ja, men då betyder det faktiskt att det från deras aura strömmar in mikroväsen, högt utvecklade mikroväsen i vår aura, i vår andliga värld. Ja, men sådana väsen från dessa klot och med kosmisk medvetande kommer också till jordklotet. Världsordelöserna, som just kunde säga mitt rika inte av denna värld, är bland andra sådana väsen. Men det finns många, många fler. Det finns sådana som tillsammans bildar vad Martinus kallar för synen. Och det är inte presidenter och politiker runt omkring i världen som har makten. I en period kan de få styra så som det passar in just i mänsklighetens öde för att göra nödvändiga erfarenheter. Om det var en Churchill eller en Hitler eller en Mussolini eller en dansk eller en svensk statsminister eller vem det var, endeslupp. Det är sådant som passar in i situationen just nu. Men när det gäller stora vetenskapsmän och forskare och konstnärer och genier, ja, men det är ju också sådana som inte bara är där för deras egen skull, men har något att ge till mänskligheten. Och vi är faktiskt alla på väg att bli genier. Det finns en sådan kosmisk styrelse bakom allt vad som för sig går på jorden, som också sätter en gräns för hur långt de så kallat onda krafter förgår. För det är ingen straff, det är en undervisning. Och det vill säga att i givet fall finns det andliga väsen, antingen de är med flygande tefat eller på ett annat sätt, som ju i verkligheten är andliga kraftfält, kan förhindra, kanske förstöra ett helt lager av atombomber, så de inte kommer att explodera. Det finns en gräns för hur långt den negativa delen av mänskligheten förgår också på det sättet. Också när det gäller föroreningen, som om vi ser det i jordklotets perspektiv, en psykosomatisk sjukdom faktiskt. Ett utslag, en infektion i dens organism. Men det måste komma fram. För det kommer fram i jordklotets dagsmedvetande som är mänskligheten. Och just genom att det kommer fram så gör hjärncellerna som är vi de nödvändiga erfarenheter och lär så småningom att motarbeta och övervinna dessa krafter. Men det finns andlig hjälp bakom och jordklotets vilja finns också bakom. Men det betyder ju på samma gång, när det gäller ditt liv och mitt liv, att vi är en del av den helheten. Och att var och en av oss har en mission, en uppgift. Även om vi ibland tycker kanske det är så lite jag kan göra. Ja, men inom den del av universum som är din vardag och min vardag, där kan vi genom vårt sätt att tänka om våra omgivningar, vårt sätt att försöka vara mer och mer positiv, vårt sätt att se det hela i ett större kosmiskt perspektiv, också det obehagliga, så vi därigenom har lättare att övervinna och förmåga att bli irriterad och vred eller sur eller bitter.
eller kanske komma in i den blindgata som är visad här. För det området har jag ju inte talat om ännu. Det är inte den stora dominans av känsla som är det positiva. Det positiva det är här. Och det är det som leder till det kosmiska medvetandet. Vad är det där? Det är det överkänslobetonade. De alltför känslobetonade människor. Där denna överkänslighet mycket lätt blir till självmedlidande. Blir till sentimentalitet. Blir till ett bindande känslomässigt mentalt fängelse som också är ett helvete. Många variationer av sinnes sjukdom är något sådant. Och där är det alltså mer tyngd energi som är nödvändig. Men ju baserat på intelligensens och intuitionens hjälp. Det finns människor som är mer känslobetonade och andra som är mer intelligensbetonade. Men den balansen mellan intelligens och känsla baserad också på balansen mellan tyngd och känsla är något mycket, mycket viktigt och väsentligt. Ja, men det är faktiskt det Martinus kallar kosmisk kemi. Och du och jag är kosmiska kemister, antingen vi tänker på det eller inte. Och lära blanda energierna i vårt medvetande på ett mer och mer mänskligt sätt. Och det vill säga, i de obehagliga situationer varken att handla med aggression eller sluta in sig i ett mentalt fängelse och vara ledsen och bitter över att han är så och hon är så och han gör det och hon gör det. Det har faktiskt sin betydelse också, båda delar, i förbindelse med något som kommer att hända både för dig och för mig, och ingen av oss vet när. Nämligen när vi ska lämna vår fysiska kropp och dö, som vi kallar det. Den allra första tiden efter den så kallade döden, som Martinus kallar den andra födelsen, och säger ordet döden, det ska snart komma att försvinna inom mänskligheten. Den andra födelsen, där vi föds till den andliga värld. Ja, men vad vi upplever den allra första tiden, det är faktiskt vårt medvetande som det är här på jorden. Det finns inte något helvete i medeltidens förstånd. En plats där människor ska pinas i all evighet. Men om människor, antingen baserat på tyngd och explosionsenergi, eller baserat på överkänslighet, har ett helvete inom deras medvetande när de dör. Ja, så får de uppleva det. Därför att de som en dröm, kan man säga, får uppleva som en yttre värld det som vi här har som en inre värld. De får hjälp, för skyddsanden är där. Skyddsandeprincipen och hjälpeprincipen är en kosmisk princip som finns överallt. Men det som är orsaken till att vi inkarnerar gång på gång till dess att vi någon gång inte behöver inkarnera mer, det är ju detta att vi här i den fysiska världen ska komma fram till inte bara att uppleva att vi är ett med gudomen och att se gudomen i allt, men också att det strålar ut genom våra mänskliga känslor, avbalanserat av vår mänskliga intelligens, som använder tyngdenergin som en skapande kraft, konstruktiv kraft i den fysiska värld som livs- och levnadskonstnär. Det talar Martinus om, att det är meningen med vårt liv. Och det vi ser här är kontrasten till det symbol vi såg som han kallade mörkret. Det vi ser här, det är ju att människan, även om hon möter en karma från tidigare som är obehaglig, då svarar hon inte som tidigare igen med samma möt. Men hon vänder den andra sidan till.
Och det betyder den mänskliga sidan, inte bara den andra kinden, men den mänskliga sidan av sitt medvetande. I förståelse, i tolerans, i kärlek. Det betyder inte att man ska vara, det har vi på danska ett ord som heter tossegod. Det finns väl inte liknande på svenska, men det betyder alltså allt för känslomässigt. Och vara god och inte förstånden är med. Då vet vi kanske alla av vissa erfarenheter att komma i plant för den motsatta verkan av den man önskade. Man måste använda både intellektet och känslan avbalanserat. Men gör man det, då betyder det att man i en given situation ibland kanske också vill säga ifrån. Men utan hat, utan vrede, utan surhet, utan bitterhet. För man vet att dessa människor som de är just nu, inte kan vara annorlunda. Därför att de måste handla utifrån de erfarenheter de har gjort i det förflutna. Och kan inte handla från erfarenheter de ännu inte har utvecklat. Men som de kommer att få i framtiden. Och när de är obehagliga emot dig eller emot mig, vad vissa människor ju ibland kan vara, då kan det ha sin betydelse att tänka på att i så fall bara är redskap för en sådan ödesvåg som vi själva är den innersta orsak till. Via det redskapet, det organet, kommer tillbaka till oss. Och vänder vi där den mänskliga sidan till, då betyder det att vi har betalat den gamla räkningen och den kommer inte tillbaka. Och det betyder ju på samma gång att människorna börjar blanda deras medvetande på ett mer och mer mänskligt sätt. Ja, men det vill säga att deras dragningskraft förvandlas. De börjar dra något annat till sig som öde. De börjar faktiskt att bli pionjärer inom mänskligheten. Och det kommer vi alla att vara i någon mån i detta liv, men ännu mer i kommande inkarnationer. Pionjärer för utvecklingen av det riktiga människoriket. Eller Kristus medvetandets utveckling på jorden. Kristi återkomst är inte han kommer i molnen någonstans över Malmö eller Köpenhamn eller New York eller Moskva. Men det betyder att Kristus medvetande utvecklas inom fler och fler människors medvetande. Det betyder att de övervinner det onda inom deras eget medvetande. Och börja se att livet inte är detta att man bara ska kräva och ha det gott. Men att man ska utvecklas till att bli goda. Och det vill säga att göra något till gagn och glädje och inspiration för omgivningen. Mer och mer. Och den möjlighet har var och en av oss i livet, i vardagen. Därigenom kommer människan att övervinna det så kallade onda inom sig själva.